Ja, men det är en påtagligt glad Daniel Hervé som levererar kvartalsrapporten idag. Berätta lite om vad det är för siffror du har presenterat idag. Idag presenterar vi tredje kvartalet som är en rapport som ger ett kvitto på att vi fortsätter att ta steg i rätt håll på den långsiktiga resan som vi gör. Framförallt är rapporten ett kvitto på att kunden uppskattar det jobbet som vi har gjort i att stärka våra kollektioner och skapa fantastiska produkter med grymt värde för pengarna och bygga mer inspirerande upplevelser för våra kunder. Så det är ett kvitto på att vi tar steg åt rätt håll, men det är början på en resa som vi vill fortsätta göra framåt. En omsättning som landar på 57 miljarder och ett rörelseresultat som slutar på 4,9 miljarder. Det är alltså en förbättring ett år tillbaka med 40%. Hur är det möjligt? I det här, först och främst så är det tack vare att vi har gjort ett starkare sortiment, starkare kollektioner och kunden uppskattar det vi gör. Det är grunden för att skapa ett starkt resultat. Sen har teamen gjort ett fantastiskt jobb med hur vi har köpt in våra varor och samarbetet med våra leverantörer som stärker vår bruttomarginal. Våra operationella team har också varit grymt duktiga på att se till att ta bort kostnader som inte är positiva för kunden och investera det i det som gör skillnad för kund. Så vi har en jättebra operationell kostnadskontroll och det sammantaget med en del externa faktorer gör att vi får ett starkt resultat på sista rad. Med all respekt för det här förbättringsarbetet och kostnadskontrollen, men dollarn och kronan, hur stor del av de här förbättringarna är valutaeffekter egentligen? Valutaeffekterna påverkar då framförallt bruttomarginalen, men en klar majoritet av bruttomarginalförbättringen är det jobbet som vi själva har gjort. Sen får vi också i komplement till den förbättringen som vi själva gör hjälp av att en del externa faktorer går med oss som gick emot oss i andra kvartalet och i första halvåret. Och då pratade vi om att vi i andra halvåret skulle se en förbättring av de externa faktorerna och det ser vi bland annat då i relationen mellan dollarn och euro som hjälper oss. Vi ser det i att vi får lite lägre fraktpriser. Vi har liksom fördelaktigt bomullspris så att vi har en del faktorer och en del övriga valutaeffekter som går med oss det här kvartalet och hjälper oss, men majoriteten av de förbättringarna vi själva har gjort. Jag undrar lite över ledtiderna här. Alltså dagens låga dollar och starka krona, när hamnar den på sista raden i en kvartalsrapport? Ja, men här är det lite olika effekter att hantera och det är komplext för alla, inte minst för oss att reda ut. Men en effekt som hjälper oss det är att när vi köper i dollar så säljer vi främst i euro. Så att en låg dollarkurs och en stark euro, det hjälper oss och där får vi en del hjälp redan i det här kvartalet och det är något som kommer fortsätta. Sen får vi ju en negativ effekt i det här kvartalet av att när kronan är stark så har vi de flesta kostnader i kronor men de flesta av våra intäkter i euro. Så en stark krona gör att vi får hem mindre försäljning mot en kostnadsbas. Så vi har också negativa effekter i det här kvartalet av den starka kronan. Så, vi ser att vi får nettoeffekt som är positiv i det här kvartalet. Det tror vi även för fjärde kvartalet, men att den i fjärde kvartalet blir något mindre än vad den har blivit i det tredje kvartalet i relation till förra året. Du flaggar lite också framgent här för tullkostnader. Kan du utveckla det lite? Hur kommer det slå? Och då pratar vi framförallt om tullkostnader i USA och då ser vi att vi betalar ju tullen när vi importerar varor och under tredje kvartalet så har vi importerat många varor och betalat tull för det som vi säljer. De varorna kommer vi sälja i fjärde kvartalet och då kommer vi i fjärde kvartalet sälja mer varor som vi betalar tull för än vad vi sålde i tredje kvartalet. Så att då får också det en påverkan på vår bruttomarginal och vårt resultat. Så att vi vet redan nu, vi gör inga framtida forecast eller utfästelser för hur tullsituationen ska utvecklas. Men vi vet redan nu att vi betalar tull på många av de varorna som kommer säljas i fjärde kvartalet. Och det kommer att ha en negativ påverkan på vårt bruttoresultat och bruttomarginal. Och konkret så innebär det att era kläder som ni säljer i USA blir lite dyrare. Är du orolig för de amerikanska marknadsandelarna? Ja, det innebär ju att vi betalar lite mer för de kläderna som vi tar in till USA så vår bruttomarginal blir lite lägre. Sen ser vi samtidigt hela tiden över vårt kunderbjudande och där ser vi att priserna generellt i USA börjar öka som en effekt av tullarna och en effekt av marknadssituationen. Och det följer vi och tittar noga på så att vi har såklart en viss oro för den amerikanska styrkan, den amerikanska konsumenten och den amerikanska marknaden. Så både på grund av bruttomarginaleffekterna men också på grund av amerikanska konsumentklimatet så är vi försiktiga när vi tittar på USA inför fjärde kvartalet och det vill vi flagga för i den här rapporten. Att vi förbereder oss för att ha god flexibilitet, god finansiell stabilitet för att kunna hantera hög upp och ner i USA i fjärde kvartalet. Avslutningsvis, det är en väldigt stark rapport som ni har levererat idag. Ni slår de flesta analytikers estimat.
Hur många gånger har du kollat H&M's börskurs under dagen? Jag får ofta god hjälp av dig och dina kollegor att informeras under dagen om hur börskursen går. För mig så är det viktigt att vi gör ett jobb som över tid skapar ett bättre kunderbjudande, en attraktiv arbetsplats och också skapar långsiktigt värde för alla våra aktieägare. Men det sker i ett långsiktigt perspektiv, det är inte en endags kursutveckling som kommer påverka det. Utan vi jobbar långsiktigt för att skapa ett hållbart och lönsamt bolag som driver tillväxt. Och det tror jag kommer komma alla våra aktieägare till gagn över tid. Men erkänn, du är lättad och glad idag? Jag är glad att vi uppmärksammas för att vi har gjort rätt saker och jag är framförallt glad på att kunden säger att vi gör rätt saker och skapar produkter som är mer attraktiva för kund. Så det är jag väldigt, väldigt glad över.